A-final i körkort 4-drift, den vanliga klassen då. Varsågod, starten tar över. Jättestart i start. Det är masskrockar överallt. Det är som SM-leda med en tidig måndagsmorgon. Vad du gillar det på hästet? Ja, det ser fräckt ut nu. Nu är det alla på tillfället kvar igen. Lukas har ganska bra lucka. Oj, har vi egna bilar i depån här. Bra att vi är välförsäkrade här. Och har bra med skydd. Ni som är oskyddade ute på banan, var observanta, det går väldigt fort. Vi ser det där uppe i rondellen här. Är det fort igen ute i buskarna? Ute i bussen. Den är inkastad igen. De är inne på varje två i alla fall. Vi får en liten match på första, Anders på andra och Lisa på tredje. Match inne på varje tre. Jägar av Lisa. Har du bil på den rakan, följ runt. Dis nu på den rakan, bana 3. Bil. Efter klara tid. Bra tack. Bil efter 8. Så vi förbereder nu. Och då har vi Lukas på första platsen inne på varv 6.
Ska vi vara några där och kvar här. Oj, oj, oj. Jag burkar på rakan. Det gick bra. Då är Lukas inne på sitt sista varv. Det är den svarta picken sådär. Med mönstrade symboler på. Mönstrade fågeln. En bil efter hoppet här. Nu hejar vi på Lukas här, som alldeles snart kommer in på Nordåka. Den första bilen där. Kom igen Lukas. Ja. Stort grattis. Stort grattis. Nu är det flaggan för fullt och snart vi placerar flaggan. Då har ni sett klart en bil som vurpade just innan flaggan. Första blåren och snabbt in. Så kommer det in också. Då har vi några kvar här som tar. Edo har berättat på. Kom igen, kom igen. En bil kvar på banan. Ja, bra kört allihopa. Då är ni klara för dagen. Det är alltid lika uppfriskande att se fyrhjulsdrivna vilda klassen.